Med oss efter matchen har vi George McDessie. Du fick chansen idag från start då Aganovic bänkades. Hur tycker du att det gick? Jag tycker att vi gör en bra halvlek egentligen, men jag vet att det är inte mycket att säga nu. Den här under matchen nu, när vi ligger under, fotbollen är unik. Det blev som det blev. 4-0. Det är inte mycket jag ska säga. Jag vet vad jag ska säga. Trivs du på den nya, mer offensiva position? Jag har spelat lite överallt nu. Jag har spelat som högerback, högerytter, vänsterytter. Det känns bra, men jag tror man måste få lite mer kontinuitet. Och med tiden kanske det kan bli bra, tror jag. Tycker du att resultatet 4-0 återspeglar matchbilden? Absolut inte. Vi tappar helt i andra halvlek. Helt. Vi tappar helt. Vi har vunnit endast en match denna säsong. Det var en månad sedan, 5 omgångar sedan. Vad har du egentligen att säga om det? Nej, inte mycket. Jag tycker vi skapar skitmålchanser, men vi sätter inte våra lägen och det är sånt som händer. Men jag tror om vi börjar sätta våra lägen så kommer det flytta på. På lördag möter vi Huskvarna borta. Har ni koll på de pigga nykomlingarna? Nej, faktiskt inte. Vi har inte pratat så mycket, men nu tar vi imorgon. Det är träning imorgon. Sen den här matchen, det är historia bara. Men det är en ny match nu, som du säger. Det är bara att köra. Lycka framåt. Yes, lycka till, Ahuna. Tack så mycket. Tack. Ja, första halvlek är relativt jämn. Men vi känner ändå att vi har några rejäla farligheter som vi borde ha gjort mål på. Så killarna hade stärkt självförtroende när de kom in i halvlek och kände att matchplanen funkar. Och när vi fick 1-0 redan i 50 minuten där så rullade det helt enkelt på. Målen trillade in, men också med stor kvalitet i avsluten och i det vi gjorde för att komma fram till de lägena. Så proppen gick ut, kan man väl säga. Assyriska fick stå för det som vi inte gjorde mot Hammarby, när vi borde ha åtminstone tagit poäng i den matchen. Så vi har haft ett tungt ett par matcher med målskyttet. Nu lossnade det rejält, så det var catch-up-effekten. Så riktigt glad att killarna kan resa sig efter de två förlusterna. Och oerhört nöjd för segern, för vi har haft det väldigt svårt här traditionsenligt. Så att, ja, det var riktigt skönt. Tack, Torani. Valli. Gratis. Välförtjänat vinst, definitivt. De som har spelat fotboll, de vet efter 6 fantastiska prestationer från Assyriska, det kommer en tuff period. När du spelar 6 riktigt bra matcher och har 5 poäng på tabellen, det är så klart det kommer bli tufft när du spelar en match måste med en välorganiserad lag. Och vi visste att Ljungskile är riktigt, riktigt bra, har organiserat försvarsspelet och fantastiska omställningar till anfall. Men när du förlorar 2 nyckelspelare, en i mitten som Alex Nilsson och en i backlinjen som är pappa och tränare som Linus Malborg. Vi visste att om vi släpper målet, det kommer bli tufft. Och vi visste utifrån den traditionen som vi har här i den klubben, det är inte lätt efter första målet. Ja, det är synd för att grabbarna reagerar på det sättet. Jämnt match, absolut, första halvlek. Och vi sa okej, vi tar ingen risk, för de är duktiga på omställning till anfall. Första målet igen, fusk i överflyttningen. Och vi vet och vi pratar och vi tränar, vem måste komma i den notan? Det är så enkelt. Deras spelare tar bollen och fantastiska avslut. Och efter det bara kalabalik. Det som spelare gör, det är inte korrekt mot dem själva framför allt. Men jag kan förstå dem. Det är många, många stora spelare i många stora klubbar reagerar på det sättet. Framförallt när det gäller den mental blockad, som jag sa. 5 poäng efter 6 matcherna, fantastiska matcherna. Och en dålig match när vi gör direkt förlusten. Jag vill inte säga att vi är dåliga idag, för att Ljungskile är riktigt bra och effektivt idag. Men idag vi har inte spelat på det sättet som är folkfana. Och resten är historien. Det är bara att gratulera. Tack för alla frågor. Vad konkret er matchplan lyckades med, och konkret var det som ni gjorde bra, tycker du, för att störa sig? Nej, vi lät dem ha bollen i backlinjen och inte brydde så mycket oss om det. Och när vi kände att vi kunde sätta press så gjorde vi det. Att de inte fick komma så mycket centralt. Utan i sådana fall fick de komma på kanterna. Det var väl egentligen det viktiga. Och sen att vi är lite hungriga på just avslutning, som jag vet också Assyriska. Både vi och Assyriska har haft problem med att göra mål i avslutningarna. Vi har inte varit tillräckligt effektiva och
Det kändes ju tungt när vi har två öppna lägen och missar i första, men på något sätt så kändes det var mer tro över det här ändå än vad det var i de andra matcherna. Så att, ja, skam den som ger sig. Så att, ja, det som jag säger igen, det är starkt att vända när man har haft två förluster bakom sig. Det är inte så lätt. Verkar som tränare som spelare att få in det självförtroende, men Peyman öppnar ju upp med det målet han gjorde. Valle, hur resonerar du? Du lät Aganovic stå vid sidan om för man hade gjort SC idag. Och... Men det är rent psykologiskt, för att Aganovic har hamnat i en cirkel när han har missat för mycket och han känner den pressen, han känner han inte dum kille, han känner han säkert läser former. Det finns massor fantastiska killar som skriver hit. Och det kan påverka honom mentalt, och på det sättet jag vill hjälpa honom. Jag vill hjälpa honom bara sitta på bänken, och han har accepterat. Han ger stå till Jojo innan matchen. Jojo är ganska okej match, det är inte, absolut inte dålig. Med lite flytt eller tur, vi kunde göra mål. Men framförallt Jojo, men det är rent psykologiskt för att hjälpa honom. Ingenting mer, för att Aganovic är för den nivå duktig, han har visat för att duktig anfallare, men han har ramlat i en kris när det gäller mål, och han spelar definitivt mycket, mycket bättre den året från förra året när man kollar hur vi använder honom i spelet, rent i anfallsspel, och han kommer hela tiden i läge, 100% läge. Det är också kvalitet, det finns inte många anfallare som kan komma i den lägena, men som jag sa, det är, vi visste att det kommer bli tuff match idag, och om vi släpper mål, vi visste precis, för att idag det saknas lite några killar på planen som kan ta hand om koncepten. Hur allvarligt ser du på det Kyle blev utsatt för, och vad betyder det för dig? Nej, det är precis som jag gjorde mot Degerfors. Kyle gjorde det dumt med, jag lovar, i den 40 års historien, det är killar som verkligen, verkligen älskar den klubben. De spelar inte för pengar. De verkligen, verkligen älskar. Jag vet det är tufft. Jag vet folk vill vi ska vinna. Alla har hamnat i en desperation efter 6 fantastiska matcherna. Det är en typ av som vi har spelat i 6 matcherna. Det är fantastiskt och ni är medvetna. Vi har inte vunnit tillräckligt på en. Och de vet på vilken sätt de jobbar. Hur mycket vi har lärt dem. De ska verkligen respektera det assyriska märket. Det handlar inte förut om pengar. Assyriska kunde köpa meriterande spelare och betala pengar. Nu, vi köper billiga spelare, vi försöker utveckla dem, sälja vidare. Och de kämpar stenhårt. Men på andra sidan också bra reaktion från Zelge fans. Det finns alltid några som kommer skrika. Det är inte bara i assyriska, det är överallt. Men på grund av vilken match vi har förlorat, med vilken siffror, jag tror personligen det är bra reaktion från läktaren. Men han får inte reagerat. Men det är känslor, fotboll är extremt mycket känslor, framförallt i den situationen. Valle, media har målat upp assyriska som det bäst offensivt spelande laget i Superettan. När du säger att vi spelar bra, varför har vi då endast en vinst med bleka 5 poäng efter 7 hela matcher? Men för du är smart, du jobbar på televisionen, du vet allt. Varför kan du svara för det? Har du kollat matcherna? För att vi har missat varje match 800% läge från 1 meter, 2 meter, 3 meter och 5 meter. Vilken lag i Superettan kunde fixa per match snitt 800% läge per match första 6 matcherna? Snitt är 800%. Fråga min kollega, det finns inte många lag i Superettan eller Allsvenska. Men har låt sig, om vi gör det från den 8-2 mål, vi har nu 15 poäng, inte 5. Och nu vi snackar om bästa lag i serien. Vi har aldrig sagt att vi är bästa lag, men vi har verkligen 6 matcherna presterat fantastisk fotboll, offensiv fotboll. Vi kunde inte utnyttja alla den målhanserna. Det saknas kvalitet i avslutningen som Ljungskile hade idag. Kanske Ljungskile hade inte mot Hammarby eller någon annan match. Det händer i fotbollen, det, och alltid det är mitt ansvar. 5 poäng är mitt ansvar. Då avslutar vi presskonferensen.